språk betecknar Dickie Dick Dickens denna episod som en parentes, men en viktig sådan. Och nu frågar vi oss, ska Dickie Dick Dickens även i fortsättningen lyckas bevara sin identitet som en ljuv hemlighet? Om ni också är nyfiken på den saken, så glöm inte att sätta på radion 9:30 nästa söndag. Då vi får veta mer om Chicagos farligaste man, Dickie Dick Dickens. Ja, klockan 10 ungefär nästa fredag så får ni veta mer om Dickie Dick Dickens här i SR-minnen. SR-minnen. Pärlor ur radioarkivet. Denna hjärtliga applåd känns naturligtvis värmande och lika så entusiasmen i flera utav parkettens ansikten som syns här i halvdunklet. Det är fullt hus i vanlig ordning och minutskvartetten har bänkat sig lika nervösa och pirriga som vanligt. Jo, de är nervösa fast de aldrig skulle tillstå det offentligt. Men skådespelare och läkare bland annat representeras ju den kåren av Dr. Eriksson här. De har ju träning på att visa upp pokeransikten. Jaha, nu protesterar domaren. Avvik nu inte från ämnet utan ja, det kan vi säga. Igång. Ja, 25 minuter ska idag som hittills omfatta diverse formuleringsövningar enligt reglerna som är oförändrade. Man får under inga förhållanden upprepa sig, avvika från ämnet eller tveka. Så ligger det till. Är ni beredda? Det är fyra? Ja. Ja. Det går det till Katrin. Det heter inbildningssjuka kort och gott. Och det får du en minut på dig att försöka göra någonting utav. Ja, det är nog alldeles förskräckligt att vara inbildningssjuk. För man är sjukare då än någonsin. Man kan till exempel försätta sig i de hemskaste sjukdomstillstånd som finns. Andnöd till exempel. Du får för dig att du inte kan andas och du ligger och tänker jag kan andas genom näsan. Så det spelar inte andas och du ligger och tänker jag kan andas genom näsan. Så det spelar inte så stor roll. Ja, man övervinner det men det tar lång tid och det är hemska sekunder. Sen... Maltas? Ja, jag märker att jag tryckte rätt ögonblick. Ja, vadå då? Det tar lång tid, men säger Katrin, det är hemska sekunder. Alltså å ena sidan denna väldiga tid och å andra sidan dessa få sekunder. Det är ju ja, men man kan. Det väger verkligen ojämnt. Ja, men å andra sidan brukar man ju säga att det finns sekunder som verkar som en evighet. Jag vet inte om jag kan godta det. Jo ja, det är också det var väl det, men då skulle man kunna egentligen protestera på det här viset. Ja, vadå då? Jo, genom att säga att hon har ju lämnat inbildningssjukan i och med att inbildningen har gått över. Jaha. Hon trodde sig ju kunna andas plötsligen genom den där näsan som hela tiden intog en sån central plats i denna. Ja, jag tror på din yrkeskunskap, Malta. Så hur skulle vi kunna betyda det? I alla fall får du då alltså 30 sekunder och en poäng. Jag tvivlar inte på att det är plågsamt. Men jag tror också att det för vissa kan vara en, om så inte njutning, så i varje fall ett redskap för att behärska omvärlden. Det borde i varje fall en del av dem som sitter där ha en aning om. Just hur man kan sitta och dirigera. Hur man... Jaha. Ja, dels så tycker jag det bara blir så personligt och sen är det sitta. Sitta. Ja, jag tycker det är en avvikelse från ämnet. När Malta skrattar i falsett, då är det någonting alldeles särskilt på gång. Då har han kapitulerat. Ja. En poäng går då till Katrin och 15 sekunder, varsågod. Hypokondri är någonting som knappast går att bota. Maltas kanske. Jaha, nu är vi verkligen inne på mycket intressanta spörsmål tycker jag. Maltas får... Ja, det här var en avvikelse ja, från ämnet. Ja, det botbara är hypokondrin å ena sidan och ämnet inbildningssjuka som jag tycker man bör skilja på något sätt. Jaha. Från föregående rubrik. Ja. Jag fattar inte riktigt Katrin här och nu. Jag ska inte vara personlig på något sätt. Jag ska hålla mig helt allmänt men till det. Nu ska domaren be att få fråga. Och där litar vi till din fackkunskap självklart. Vi trodde väl i regel att hypokondri och inbildningssjuka i stort sett vore samma fenomen. Ja, fenomen, vadå? Ja. Vad är ett fenomen? Tillstånd.
Försök nu inte att bli allt för akademiker. Process, ja. Ja, nej. Måste vi uthärda denna kraftlösa debatt om ett par små enkla ord? Den är kraftlös, det är bara ett sätt att förfråga sig. Men eftersom du inte vill besvara frågan så tycker jag att, att Katrin ändå får sin lilla poäng igen och 12 sekunder. Kan inte hjälpas, varsågod. Nå, detta förskräckliga tillstånd när hjärtat slår dubbla slag, man känner det i huvudkudd. Ja, det är inte kärlek jag tänker på. Margareta, nej det var Malta som kom först, ja. Alltså slår hjärtat dubbla slag så är det ingen inbildning. Nej. Då är det så alltså. Jaså. Jag tycker Katrin har lämnat ämnet för länge sedan och kudden börjar på dunka också. Nej, protest. Jag vet inte allt vad det var. Ja, vad säger Margareta här? Nej, protest. Det är det som är så otäckt med inbildningssjuka. Att det går från det till ett faktum. Ja, just det. Man framkallar faktum. Ja. Tala med mig. I viss mån. Ja. Tala med Margareta. Jo, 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 jo. Och tala med mig. Ja, just det. Ja, jag kan inte se annat än att ni får gå till doktorn här efteråt. Tills vidare. Tills vidare så... Men tills vidare så ger vi honom i alla fall 7 sekunder och en poäng, Maltas. Säg någonting vettigt nu här. Inbildningssjuka, ämnet. Ja, det enda vettiga jag kan säga i så fall det är att... Katrin kom först. Ja, det enda vettiga inbildningssjuka, det är ju inget vettigt. Va? Nej. Det är väl en avvikelse från ämnet. Ja, men å andra sidan så... Men om den... Jag utbad mig faktiskt i rättvisans namn, Katrin, att Malta skulle säga någonting vettigt. Och när han börjar med det så får vi acceptera det. Han får en poäng och 4 sekunder. Varsågod. Den som sitter... Nej, men nu är ni omöjliga. Ja. Katrin... Den som sitter. Ja, jag tycker det var en förskräcklig tvekan. Den som sitter. Ja. Jag menar, vadå? De ja, kan både ja, resa och ja, springa ja. Allting. Katrin, du får en poäng och 2 sekunder. Jag går naturligt. Går och går. Vad är detta för någonting? Jag sitter och går. Jag vet inte vad det är med. Det är till och med så publiken trillar av pinn. Ja, nej, nu kan jag nästan inte göra någonting åt det längre. Maltas, du har 1 sekund på dig. Inbildningssjuk, varsågod. 1 poäng på dig. Usch, jag tycker det verkar dumt allt. Låt oss avskaffa det. Ja, jag tror inte vi ska ta några ämnen där det sitter någon expert med i panelen vidare. Det ska vi försöka undvika. Har du suttit nu? När det gäller inbildning. Det finns fel både på syn och hörsel på dag. Har ni ordning? En ren inbildning. Inget käbbel i skolsalen för då får ni anmärkning. Ja. Ja, nu ska vi ägna oss åt nästa ämne och det är alldeles oerhört intressant tycker jag och det kan ge alldeles oanade vad ska vi säga, perspektiv på den person som möjligtvis har någonting att säga till Karl den 12:e därför att ämnet lyder vad jag skulle ha velat säga till Karl den 12:e och det går till Maltas, varsågod. Ja, jag skulle vilja säga fy. Göra på detta vis, gamla karl. Ja. Ja, jag vet inte om det har något, men jag tycker det är en upprepning mot avslutning på det första ämnet. Då slutade han med usch, men nu börjar han med fy, inte det sant? Ja, det ligger någonting i det, Katrin, men enligt reglerna så har du inte rubricerat din protest, så jag tycker inte att vi ska godkänna den, utan Maltas får fortsätta att förebrå Karl den 12:e för någonting som han uppenbarligen, det sitter djupt det där, till 5 sekunder. Varsågod. Jag hade jag mött den här spolingen så skulle jag ha pekat på honom lika ihållande och stelt som han själv står och pekar i en av Stockholms parker. Jag skulle ha sagt, se Carolus Rex och sedan Knex. Ett oerhört tilldåd. Att rusa omkring Europa och ställa till ett sånt fruktansvärt oväsen. Skäms på sig. Sen fick man väl ta honom under... Under... Nej, jag tycker det är en oerhörd upprepning. Ja. För det första, kraftorden tror jag inte skulle ha drabbat honom så hårt. Varken fy eller skäms skulle ha skrämt Karl den 12:e. Men jag tycker det var bra i alla fall, se Carolus Rex och sedan Krex. Det var inte så dåligt. Nej, det var mycket bra. Ja, men det är något gammalt spex han har huggit in med. Krex och spex du tycker och Carolus Rex. Vad tycker du, att det var tvekan eller? Nej, jag tycker att jag tycker det liksom säger... Ingenting, och det är en sorts upprepning. Det är hela tiden åtskjutning, fy och skäms, både Karl den 12:e och så vidare. En poäng till Stig, du får 30 sekunder, varsågod.
Ja, för det första så tycker jag att man av artighet, om man ligger i bänder, skulle han ha lärt sig turkiska. För att han blir ju onödigt missförstådd av turkarna, och det hade ju en hel del tråkigheter med sig. Sen slösade han ju med pengar, han fick ju tillgripa nödmynt och saker, och de fick ha det svårt hemma medan han låg där på sin brits och njöt av kriget. Katrin? Ja, åh. Ja, men att ni inte protesterar mot att Stig beskriver ett skeende, men han säger ju ingenting om vad han skulle vilja säga till konungen. Ja, men det hade han somnat ifrån redan. Katrin, en poäng, 10 sekunder. Där litar jag på mina kamrater. Jag skulle ha sagt till honom så här, att det är ett jäkla sätt av dig att vi ska bli tvungna att blanda bröd i barken. Dessutom tycker jag du har fruktansvärt att läsa. Bröd. När vi behöver råg i ryggen. Ja. Ja. Som sagt, det var inte så tokigt heller. Margareta, vad säger du om att ta nästa ämne? I det förra programmet så fick du tala om en ondulat. Du åkte spårvagn för det mesta. De som kommer ihåg det. Men här får du i alla fall visa vad du kan. Fortfarande på det ornitologiska området. Varför jag håller mig med 3 brevduvor? Varsågod, en minut. Ja, det är rätt så enkelt. Det är helt enkelt därför att det är en familj. Mamma och pappa har ett mycket litet barn. Ett töntigt sådant. Jag bor på Djurgården och jag brukar skicka mina brev mestadels till Ljusterud, just därför att det är en vacker ö och där finns många snälla människor som tar emot dem. Pappan! Nu kommer alltså här i fortsättningen en uppräkning av olika adressater i Roslagen. Jag ska tala om varför jag håller med mig 3 brevduvor. Jag vet inte det, Mårtas. Jag tycker hon talar faktiskt om hur systemet är uppbyggt. Varför? Ja, lugn tycker jag också. Men varför du åt helsike med posten? Det är ju det är därför man håller sig med brevduvor. Nej då, det är din egen uppfattning om saken. Det är inte ämnets egentliga innebörd. För det heter nämligen varför jag håller med mig 3 brevduvor. En poäng till Margareta av 40 sekunder. Varsågod. Jag vet att när jag sänder pappan med ett stort konvolut, då flyger han mycket lugnt och exakt till Ljusterös yttersta udde där jag bor. Men skickar jag mamman så vet jag att hon brukar vela och tönta lite runt omkring Lidingö. Ja, barnet har fått morsans töntighet då. Barnet brukar stanna på Skansen. Vem var det som protesterade? Det var Stig. Det var en upprepning. Ja, det var det visst det. Stig får 1 poäng och fortsätter i 25 sekunder. Varför jag har 3 brevduvor, det är för att jag skickar en brevduva till Skatteverket och den har en lite klagande och bedjande uppsyn. Så har jag en brevduva där jag skickar kärleksbrev världen runt till människor som jag tycker mycket bra om, vänner och av manligt kön och kvinnor som får insmickrande små epistlar. Sen har jag en arrogant brevduva som jag skickar med kravbrev. Åtas? Ma? Va? Ja. Jag skulle vilja se den där fantomen som far jorden runt. Hur ser en sån duva ut? Ja, det finns ju faktiskt brevduvor som tillryggalägger enorma sträckor i och för sig, men jag vet inte, de kanske inte flyger runt som en jojo, det vet inte jag. Ja, men som en jojo. Jojo. Ja, vi måste titta på sekundklockan här. Hur nära är vi målsnöret? Det var slut, ja. Så du hade inte mycket med din protest att skaffa? Nej. Vi lämnar brevduvorna. Jag tycker kanske inte att ni verkade som ni hade några egentligen. Men man kan ju alltid ljuga på lite grann. Jo, men nu ska vi flyga långt. Ja, vi ska nog det, Stig. Sen får de duvslag. Ja, sen får de duvslag. Nu ska vi drömma en väldigt... En väldigt skön... En väldigt... Tur och returduva. Säg, vill eleven Eriksson vara vänlig och hålla mun ett ögonblick? För nu ska vi nämligen försöka att koncentrera oss på nästa ämne. Och vi behöver inte alls bli så där fruktansvärt lyriska som man brukar vara när man talar om den årstiden. Herr Thorén hade ju nyligen någonting där man sjöng om sommaren, om den förbannade sommaren. Men det får ni göra som ni vill med, för nästa ämne heter i alla fall En midsommarnas dröm. Och det ska Stig få. 1 minut, varsågod, ifrån det här ögonblicket. En midsommarnatts dröm. Bara ordet är oändligt vackert. Då har man upplevt en midsommarnatt uppe i en fäbodstuga i Jämtland, som jag har gjort. Så är det någonting sagolikt. Det är bara att man har svårt att somna ifrån den. Och för att drömma måste man ju sova. Men man kan
drömma även i halvsovande tillstånd. Man ligger där på slänten vid den här gråa stugan och ser upp mot himlen som är ganska ljus på sommaren även där. Maltas, ja. Du är ju från Jämtland lite grann i trakterna där, eller är du inte det? Nej, Malmberget är du, va? Nej, det är jag som är från Malmberget. Stig är från Malmberget. Ja, visst. Måste vi hålla isär detta. Ja. Därför jag har lappen. Ja, det är det att Stig dväljs för det mesta i Jämtland. Där har han sina jätter och där råkar han ut för sina tjurar och sina pigor, ja. Det vet vi det här laget. Men, herr domare, får jag nu protestera. Ja, visst. Han ligger nu här och halvsover på den här slänten och beskriver en verklighet som jag inte riktigt tycker har med drömmen att göra. Mm-hmm. Det är ju verkligheten han sysslar med och inte drömmen. Ja, det kan man kanske säga. Ja. Ibland går ju verklighet och dröm ihop för vissa personer, så det är inte så svårt att föreställa sig. Det måste vara väldigt bekymmersamt. Ja. På det viset. Ja, nej, jag kapitulerar för den protesten, Maltas, och du får 30 sekunder faktiskt. Och dessutom en poäng i varandordning. Varsågod. Det behöver inte alls vara någon särskilt behaglig sak. Det finns ju mycket otrevliga saker som kan inträffa under sådana förhållanden. Vi vet ju det här med det man drömmer på de olika blomstren. Eller spindlarna som kryper ner i den där gropen som man har grävt precis innan man gick och las och la en liten tuva över. Gärna en jämtländsk tuva, det gör ju det hela så mycket mer effektivt som generator för dessa ofta mycket stimulerande drömmar. Va? Ja, jag måste säga att det där fattar jag ingenting. Du, jag hann inte komma in riktigt på henne. Du gav Stig en reprimand för att han inte hade tillräckligt drömska saker för sig. Men du håller på med den där lilla tuvan som man har. Va? Och generatorer. Och ja, det slamrar mycket i den där drömmen. Det snurrar. Ja, det var nästan en minuspoäng. Men det finns möjligheter att gör någonting åt det också, så småningom. Men du får inte ämnet för nästa gång, Maltas. Däremot kommer Katrin emellan här och hon får ett ämne som heter Hur jag botar min stressade hund. 30 sekunder gånger 2. Ja, jag lider oerhört när jag märker att min lilla hund är stressad. Och eftersom jag inte kan tala med honom så måste jag på något annat sätt ta reda på vad det är som gör att han är så stressad. Jag tänker han kanske lider av brist på ömhet. Så jag kelar med honom, är mjuk och söt och varm mot honom. Han är fortfarande lika stressad. Då tänker jag det är naturligtvis inte en människa han ska ha, utan det är en annan liten djurbeninna han ska ha. Du menar you don't need a doctor, you need a sailor, menar du? Det där. Ja, men inte min hund inte. Nej. Man vet ju aldrig i dessa tider. Vad säger Maltas? Jag tyckte hela tiden att det var Katrin som var den stressade här. Aha. Och hunden som var föremål för denna lite kanske missriktade uppmärksamhet. Aha. Däremot så består väl avvikelsen i ämnet, om man ska precisera den här protesten, just i att nu när Katrin börjar införa ytterligare en hund, då kommer den förmodligen att bli stressad. Mm. Då börjar det bli trångt. Ja, jag vet. Dessförinnan kan jag inte förstå hur du kunde vara stressad. Kan det vara ömhetsbehov som gör att man blir stressad? Är du veterinär? Nej, är du veterinär också? Ja, man måste vara det ibland. När man inte kan få något vettigt ur folk så måste man. Jag vet inte om jag tycker det var så speciellt god protest. Jag undrar om inte Katrin ska försöka få fortsätta beskriva hur den lilla jycken har det. 30 sekunder är kvar. Nå, efter den här kontakten med väninnan och jag märker att han fortfarande är lika stressad, så tänker jag, han kanske fryser. Så jag lindar in honom i filtar, det hjälper inte. Då tänker jag, han kanske är varm. Så jag går till en sån här. Matas? Ja, men låt oss säga att det här djuret mot förmodan vore stressat redan från början. Ja. Hur ska det då bli i slutet av den här behandlingen? Mot förmodan? Det är varma filtar, det är inkallade väninnor, det är ömhet, kramar, konkande och bärande. Jag börjar verkligen på att tycka synd om den här arma hunden. Nu är den stressad. Snart har de verkligen lyckats få den stressad. Bra. I och för sig, nu skulle jag egentligen kunna tänka mig att höra vad Stig sa, för han höll på att ramla av stolen här utav skratt nyss. Jag vet inte varför. I alla fall så tycker jag nog att Katrin har ägnat sig liksom åt mera fysiska obehagstecken än någonting annat. Därför så får väl Malta sin poäng och 15 sekunder. Får se hur det lyckas som veterinärpsykolog också nu då.
En poäng, varsågod. Ja, det vet ju alla. Inte minst ni som sitter här. Katrin? Var inte det tvekan? Jo, det var det väl. Ja, en poäng. Får man inte andas? Nej, det får man inte. Det vet du väl att man får. Det får man inte. Katrin får 10 sekunder och en poäng. Jag går naturligtvis till veterinären med min hund och säger jag förstår inte vad det är med honom. Måltas? Ja, men nu var det frågan om vad Katrin skulle göra för hunden och inte vad veterinären skulle göra. Hon tillkallar specialister hela tiden. Snart så är hon väl hos jordbruksdepartementet och klagar och frågar hur ska det bli med allting? Ja, ja, det är lite svårt. Måltas, gå på då i ullstrumporna. 3 sekunder får du. Varsågod. Jag lämnar den i fred helt enkelt, för det är precis vad den behöver. Ja. Lugn och ro. Kling, klong. Och det finns faktiskt såna här avstressande sjukhus för hundar där man kan få sin jycke. De kan få dem som en människa efter 3 veckor. Tackar. Som en undulat kanske. Ja, jag tänkte verkligen, ja. Jag som verkligen har. Ja, vi hinner inte med idag heller faktiskt. Jag vet inte, det har varit ett förskräckligt protesterande i alla möjliga riktningar. Jag vet inte om vi har fått ut någonting av de här ämnena egentligen. Jag känner mig berikad. Du känner dig berikad, jaha. Hoppas vi att publiken gör det också. Ni ser inte så missnöjda ut egentligen. Nu har jag fått poängsiffrorna. Vet ni vad det står? Jo, det står att Moltas, den protesterande potentaten, har fått 12 poäng. Därefter följd av Katrin med 9 poäng. Hon har plockat hem lite såna här lamppoäng idag också. Protestpoänger. Och därefter kommer Stig med 5 poäng. Och Margareta har hållit sig väldigt tyst. Hon har bara fått 1 poäng. Men hon ser lite full i 15 ut, så att det är möjligt att hon tar igen det här till nästa gång. Vi får se hur det går då. I alla fall så träffas vi i vanlig ordning på onsdag i P1 klockan 18. Till dess säger vi bara hej svejs. Och ja, kom tillbaka om ni vill. I annat fall så slipper ni. Och det här avsnittet av På minuten med Lennart Swahn sändes första gången i Sveriges Radio den 13 maj 1970.